I'm gonna go back in time to Nazi Germany and kill Hitler once and for all. Jo, du, förresten, jag är inte din riktiga pappa. Är du hungrig? Det är så skönt att bara veta vilka alla är. Att jag hade inte velat växa upp i en stad. Jag har knappt sett något. Jag har sett det jag behöver. Era jävla horungar! Du måste vara stark som träd like this.